Hei, i denne videoen så skal vi se på en eksamensoppgave der det kommer noe som er veldig viktig, og som jeg vet at mange sliter litt med. Og se, når tid skal vi bruke sentralgrenseteoremet? Og til å begynne med så kan vi si at det er når man regner ut gjennomsnitt eller sum av et antall verdier som kommer fra en normal fordeling. Så vi tar ut et antall, vi vet at de kommer fra noe som er normalt fordelt, og så regner vi ut et gjennomsnitt eller en sum. Og her har vi da sentralgrenseteoremet for en sum. Da ser vi at summen her er tilnærmet normalt fordelt, og så finner vi forventningsverdien og standard og vike. Og så ser det ut for et gjennomsnitt, som kanskje er enda mer vanlig at man bruker. Og det som er spesielt her, det er at vi ser at standard og vike, det blir jo endret seg litt. Når vi tar et gjennomsnitt så får vi samme forventningsverdi som vi hadde fra begynnelsen, men standard og vike blir mindre. Og det er fordi vi får en større sikkerhet når vi enten at vi tar gjennomsnitt av flere elementer, eller vi tar en sum av flere. Så vi skal se på en oppgave som kommer fra en gammel eksamen. Ved et oppdrettsanlegg så er det en laksemed der fiskenes vekt x er normalfordelt. Og vi vet forventningsverdien 1500 gram og standard og vike 250 gram. Så vi kan skrive det sånn som her at x tilhører, den her lille streken betyr tilhører, normalfordelingen. Med da først, det som står først er forventningsverdien 1500 og det som står etter er standard og vike. Og så har vi litt forskjellige spørsmål her. Du tar opp en fisk, hva er sannsynlighet at den er under 1600 gram? Så tar vi opp en ny fisk, hva er sannsynlighet at den er over 1400 gram? Og så kommer litt andre spørsmål etter hvert. Men første to, da ser vi at vi tar opp en fisk. Og vi vet at vekten her som vi nu måler, den er normalfordelt. Så her skal vi bare bruke en helt vanlig normalfordeling og regne ut de her sannsynlighetene. Men om vi nu tar opp 9 fisker og så regner vi gjennomsnittsvekt, eller 4 fisker og regner gjennomsnittsvekt. Eller som på den siste så regner vi summen av alle vektene og så har vi tatt opp 25 fisker. Og alt dette her, det faller inn under sentralgrenseteoremet. Sånn at de første oppgavene, de kan vi løse ganske enkelt. Vi skal gå videre her og se. De første oppgavene, de kan vi enkelt løse i Probability Calculator i GeoGebra. Så vi tar med oss det vi vet om den här normalfördelningen. Det är ju att vi har förväntningsvärde och standardavvik som ser sån ut. Här är vi i GeoGebra och så går vi på sannolikhetskalkylatorn. Här vi kommer rätt in på normalfördelningen. Så nu så skriver vi bara in här då vad är det vi har för förväntningsvärde? Den är 1500 och standardavvik är 250. Nu kan vi ju enkelt i GeoGebra bara skriva in. Ja, det första var att vi skulle se vad är sannolikheten att den var under 1600 gram. Så där finner vi ju raskt den sannolikheten. Vi ser att sannolikheten är cirka 66%. Och så på den andra så har vi ju samma förväntningsvärde och standardavvik, men nu ska vi se vad är sannolikheten att den är över 1400 gram. Och här kunde vi kanske ha tänkt lite själv att okej, nu först så såg vi på något som var 100 gram över förväntningsvärdien och nu ska vi se på något som är 100 gram under. Så om vi nu snuppen, nu ska vi se sannolikheten att den är över, så då måste vi byta på den. X ska vara större än eller lik 1400. Och se här, tada! Vi får exakt samma svar, cirka 66% sannolikhet. Och det har att göra med då den här normalfördelningens symmetri. Så här får vi in svaret på den med. När vi går vidare här så har vi ju allerede kommit fram till att nu må vi bruka sentralgrenseteoremet när vi ska se på genomsnitt och sum av vekter. Och de första två uppgifterna här så ska vi se på ett genomsnitt. Och då ser vi att det genomsnittet, det får en lite annan normalfördelning. Och tanken här är ju att om vi nu hade tagit ut 9 fisker flera gånger och regna ut genomsnittet, då ville det genomsnittet ha varit lite förskälligt. Det ville ha sannolikt kommit ganska så i närheten av det här förväntningsvärdien. Och så samlas runt. Så det vi ser på nu är vad sker om vi regnar ut flera i genomsnitt. Hvordan kan de spreda sig? Och det första här, då ska vi ta upp 9 fisker och märden och beregna genomsnitt. Vad är förväntat värde? Och när vi ser här på sentralgrenseteoremet så ser vi att förväntningsvärdien, den blir ju lik som det var i den upprinnelige fördelningen här. Så när vi regnar ut den här
det här genomsnittet så blir det normalfördelt med förväntningsvärden 1500 gram. Och så blir standardavvike 250. Som i den förra så delar vi på roten av 9. Fördi vi har tagit ut 9 fisker. Men det spelar ingen roll här. Så det enda vi är intresserade i är att förväntningsvärden är 1500 gram. Men på den andra då tar vi 4 fisker upp av mängden. Och så ska vi räkna ut sannsynlighet för att genomsnittsväkt är under 1400 gram. Och nu kan man ju bli lite sån fristet och tänka att det här kan vi ju räkna ut på samma måte som vi nettopp gjorde. Men nu må vi huska på att på grund av att vi har centralgränseteoremet så får vi en annan, ett annat standardavvik här. Vi måste ta 250 och dela det på roten av 4. Och då kan vi räkna ut det här. Så vi tar med oss den här nya normalfördelningen till den här probability calculator i GeoGebra. Här är vi i GeoGebra. Vi har fortsatt 1500. Och så har vi 250 delt på roten av 4. Och vi kan ju slå det här på kalkylatorn, men vi kan faktiskt då skriva det in här. Då skriver vi SQRT, square root, alltså roten av 4. Kan selvfølgelig skriva in 2 här, för det kan vi räkna ut i hodet. Men se, då kommer det riktiga talet in. Så att om vi har ett lite vanskeligt uttryck här så kan vi skriva det rätt in i GeoGebra. Och nu ska vi då finna, vad är sannolikheten att genomsnittet är under? Så vi ska se att x är mindre än eller lik 1400 gram. Då får vi att det är 0,2119, alltså cirka 21% sannolikt. På det sista spörsmålet så tar vi alltså upp 25 fisker. Så då må vi bruka den här andra version av centralgränseteoremet där vi har en sum. Och då ser vi att förväntningsvärden får vi av att ta antalet här som är 25 gånger my. Och så regnar vi ut standardavviket vid att ta roten av n. N här 25. Så att den här summen den får följande fördelning. Det är alltså summen här, nu har jag skrivit det med en sumtegn. Den är då normalfördelt med denna fördelning. Och det kan vi också skriva in i GeoGebra och regna ut det här. Men att det som spörs om här är då bara teoretisk standardavvik till den summen. Och det kan vi bara regna ut med att ta roten av 25 gånger 250. Så för att uppsummera den här uppgaven så hade vi alltså på den första förväntningsvärdien på genomsnittsväkten. Den tränger vi inte att göra någon beräkning. Det ser vi direkt ut från centralgränseteoremet. Så hade vi regnat ut här då sannolikheten för genomsnittsväkt under 1400 gram. Och den här sista, det tar vi bara och regnar ut då. Roten av 25 är 5. 5 gånger 250 är 1250. Här kunde vi ju självklart ha valt att spöra om något lite mer spännande, som för exempel vad är sannolikheten för att summan av de här väkterna från de här 25 fiskarna ligger mellan 36 och 38 kilo. Och det här kan vi ta med oss till GeoGebra. Här, då kan vi nog en gång skriva in här istället för att regna ut det. Först så skriver vi 1500, det ska vi ta gånger 25. Och 250 ska vi ta gånger ja, roten av 25 som är 5. Så här kan vi regna ut direkt vad vi har för förväntningsvärde och standardavvik. Och så ska vi se, vad är sannolikheten mellan 36 och 38 kilo? Det är 36 000 gram och 38 tusen. Så ser vi att ja, den sannolikheten den är cirka 54%. Så att när vi har brukt centralgränseteoremet, det brukar vi för att se vad är det för normalfördelning, vad är förväntningsvärde, vad är standardavvike, och så kan vi regna ut alla möjliga sannolikheter efter det.